Schwedisch lernen für Anfänger. Lerne wichtige schwedische Sätze und Redewendungen. Verbessere dabei dein Hörverständnis. Möchtest du das Hörbuch plus E-Book kostenlos erhalten? Klicke jetzt auf den Link unten in der Beschreibung oder auf das I-Zeichen oben rechts im Video. Denk dran, klick auf Like und abonnieren, um weitere Videos von uns zu erhalten. Schreib doch noch einen Kommentar, wie wir das Video verbessern könnten. Oder welche Sprache du lieber lernen möchtest. Ich werde dich zur Bushaltestelle bringen. Ja, toriti Bussol Platzen. Jag tol dei til Bussoll platzen. Ja, toriti Bussol Platzen. Ja, toriti Platzen. Bedien dich ta för ta sie hat einen scharfen verstand hon er mycket skarp hon er mycket skarp hon, är mycket skarp. hon är mycket skarp bitte lass mich durch Släpp igenom mig, är du snäll. Släpp igenom mig, är du snäll. Släpp igenom mig, är du snäll. Släpp igenom mig, är Jag Jag är kär. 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 Ich habe meinen verloren. Jag förlorade mitt jobb. Jag förlorade mitt jobb. Jag förlorade mitt jobb. Jag förlorade mitt jobb. Här är mitt bokningsnummer. Här är mitt bokningsnummer. Här är mitt bokningsnummer. Här är mitt bokningsnummer. Was haben Sie vor? Vad gör du? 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 Er ist zu so schnell gefahren. Han körde för fort. Han körde för han körde för fort. Han körde för fort! Wie lautet die Vad är adressen? Vad är adressen? Vad är adressen? Vad är adressen? Ich in einem Jag arbetar på restaurang. Jag arbetar på restaurang Jag arbetar på restaurang. Jag arbetar på restaurang. Jag har gått vilse. Jag har gått vilse. Jag har gått vilse! Sorry! Du är inte min typ! Tyvärr, du är inte min typ. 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 Din kattses under din tisch. Katten är under bordet. Katten är under bordet. Katten är under bordet. Katten är under bordet. Ich Jag studerade politik. Jag studerade politik. Jag studerade politik. Jag studerade politik. Die Atmosfäre war elektrisierend. Stämningen var elektrisk. Stämningen! var elektrisk. Stämningen var elektrisk. Stämningen var elektrisk. Ja, ich habe ja, jag förstod. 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 Det är komplicerat. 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 Bist du till universitet gegangen? Har du gått på universitetet? Har du gått på universitetet? Har du gått på universitetet? Sie ist eine Expertin. Sie ist Expert Expertin. Sie ist eine Expertin. Sie ist eine Expertin. Expert. Ich befürchte, dass ich bereits etwas vorhabe. Ich habe leider schon planer. Jag har Jag har tyvärr redan planer. Jag har tyvärr redan planer. Ich mache Jag gör volontärarbete. Jag gör volontärarbete. Jag gör volontärarbete. Is this plats besatt? Är den här platsen upptagen? Är den här platsen upptagen. Är den här platsen upptagen? Är den här platsen upptagen? Das är mein er Det här är min man. Det här är min man. Det här är min man. Ich habe ein wenig Verspätung. Jag blir lite sen. Jag blir lite sen. Jag blir lite sen. Jag blir lite sen. Hören Sie auf anderen die Schuld zu geben. Sluta skylla på andra. Sluta skylla på andra. Sluta skylla på andra. Sluta skylla på andra. Ich bin ein Supermarktmanager. Jag är butikschef på stormarknad. Jag är butikschef på en stormarknad. Jag är butikschef på en stormarknad. Jag är butikschef på en stormarknad. Ich mag dich sehr. Jag mag dig mycket. Jag tycker jättemycket om dig. Jag tycker jättemycket om dig. Jag tycker jättemycket om dig. Möchtest du en bier? Skulle du vilja ha en öl? Skulle du vilja ha en öl. Skulle du vilja ha en öl? Skulle du vilja ha en öl? Es muss ein sein. Det måste vara ett misstag. Det måste vara ett misstag. Det måste vara ett misstag. Det måste vara ett misstag.

Det väntas bli regn! Haben sie irgendetwas anderes? Har ni något annat? Har ni något annat? Har ni något annat? Har ni något annat? Es war einfach. Den var enkel. Den var Enkel. Den var enkel. Den var enkel. Hur är affärerna? Hur är affärerna? Das ist nicht wahr. Det är inte sant. Det är inte sant. Det är inte sant. Det är inte sant. Hur hög är växelkursen? Vad är växelkursen? Vad är växelkursen? Vad är växelkursen? Jag mag din sinn för humor. Jag gillar din humor. Jag gillar din humor. Jag gillar din humor. Jag gillar din humor. Ich war sehr Jag har varit väldigt upptagen. Jag har varit väldigt upptagen. Jag har varit väldigt upptagen. Jag har varit väldigt upptagen.

Är du gift? Är du gift? Ich möchte unsere kontaktieren. Jag vill komma i kontakt med vår ambassad. Jag vill komma i kontakt med vår ambassad. Jag vill komma i kontakt med vår ambassad. Jag vill komma Es tut mir leid. Ja, lessen. jag er lessen. jag er lessen. Ja, lessen. Sei vorsichtig. War vorsichtig. War vorsichtig. War vorsichtig. Was ist der Prozess? Vad är processen? Vad är processen? Vad är processen? Vad är processen? Ich hasse Jag hatar fotboll. Jag hatar fotboll. Jag hatar fotboll. Jag hatar fotboll! Jag hatar fotboll. Jag dansar väldigt gärna. Jag gillar verkligen att dansa. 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 tyst. Var tyst. Var tyst. Var tyst. Vad tyst. Det hängt vom väder ab. Det beror, på Det beror på vädret. Det beror på vädret. Det beror på vädret. Es dauert 2 Stunden mit dem Auto. Det tar 2 timmar med bil. Det tar 2 timmar med Bil Det tar två timmar med bil. Det tar två timmar med bil. Um wie viel wir uns Hur dags ska vi ses? Hur dags ska vi ses? Hur dags ska vi ses? Tack så mycket! Tack så mycket! Tack så mycket! Tack så mycket! Sind vi fast da? Är vi, Är vi framme snart? Är vi framme snart? Är vi framme snart? Är vi framme snart? Ist das genug? Är det tillräckligt? Är det tillräckligt? Är det tillräckligt? Är det tillräckligt? Ich tänke nicht. Jag tror inte det. Jag tror inte det. Jag tror inte det. Jag tror inte det. Du, gut aus. du ser bra ut. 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 Hur är med dem? Och du, då? Och du, då? Och du, då? Och du, då? Och du då. Och du då. Ich bin ein trainee. Jag är en praktikant. Jag är en praktikant. Jag är en praktikant. Jag är en praktikant. Vurkendar euch? Hur känner ni varandra? Hur känner ni varandra? Hur känner ni varandra? Hur känner ni varandra? Det Den ser bra ut. Den ser bra ut. Den ser bra ut. Den ser bra ut. Na, sicher. Självklart. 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 Självklart!

Det ser gammal ut! Ich muss mich mig. Jag måste koncentrera mig. Jag måste koncentrera mig. Jag måste koncentrera mig. Was wirst du haben? Vad ska du välja? Vad? Ska du välja? Vad ska du välja? Vad ska du välja? Gästern Nachmittag Igår eftermiddag Igår eftermiddag Igår eftermiddag Igår eftermiddag, Igår eftermiddag. Ich söker diese Adresse jag letar efter den här adressen. Jag letar efter den här adressen. Jag letar efter den här adressen. Dürfte ich om deina uppmärksamhet, bitte. Kan jag få din uppmärksamhet, tack? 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 Tag ist heute? Vilken dag är idag? Vilken dag är det idag? Vilken dag är i dag? Är idag? Ich brauche den ärger nicht. Jag behöver inte besväret. Jag behöver inte besväret. Jag behöver inte besväret! Jag behöver inte besväret! Du blir Du är väldigt snygg. Du är väldigt snygg. Du är väldigt snygg. Du är väldigt snygg! Sie ist so freundlich. Hon är så vänlig. Hon är så vänlig. Hon är så vänlig. Hon är så vänlig. Es ist fascinerend. Det är fascinerande. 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 In tentagen, om tio dagar. Om tio dagar. Om tio dagar. Om tio dagar. Mein gepäck fält. Mitt bagage saknas. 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 Der Computer is kaputt. Datorn är trasig. Datorn är trasig. Datorn är trasig. Datorn är trasig! Es ist extrem heiß. Den är extremt varm. Den är extremt varm varm Den är extremt varm. Den är extremt varm! Spel du Basketball? Spelar du basket? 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 Dies ist eine Tradition. Detta är en tradition. Detta är en tradition. Detta är en tradition. Detta är en tradition. Das richt schlecht. Det luktar illa. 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 Ich fühle mich gut. Jag mår, Jag mår bra. Jag mår bra. Jag mår bra. Hast du diesen Film gesehen? Har du sett den här filmen? Har du sett den här filmen? Har du sett den här filmen? Er ist sehr reif. Han är mycket mogen. Han är mycket mogen. Han är mycket mogen. Han är mycket mogen! Glück. Lycka till! Lycka till! Lycka till! Lycka till! Lycka till. Lycka till. Den ganzen Tag Hela dagen. Hela dagen. Hela dagen. Hela dagen. Vå bist du? Var är du? Var, är du? Var, är du? Var är du? Var är du? Var är du? Mein magen tut we. Jag har ont i magen. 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 Esvirt heute schneien. Det kommer att snöa idag. Det kommer att snöa idag. Det kommer att snöa idag. Jag är medlem på ett gym. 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 På ett gym. På ett gym. Kan ikes anprobieren? Kan jag prova den? Kan. Jag prova den. Kan jag prova den? Kan jag prova den? Ich bin im jag är på semester. Jag är på semester. Jag är på semester. Jag är på semester. semester. Har du din din bestanden? Har du tagit körkort? Har du tagit körkort? Har du tagit körkort? Jag har fortfarande inte bestämt mig. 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 Allt är i ordning på dig? Mår du bra? Mår du bra? Mår du bra? Mår du bra? Jag behöver Jag behöver några nästugan. Jag behöver några nästukar, Jag behöver några nästukar, Jag behöver några nästukar. Ich bin in einer Band. Jag spelar i ett band. Jag spelar i ett band. Jag spelar i ett band. Jag spelar i ett, band. Spelar i ett band. Wer ist zuständig? Wem er answoig Wem er ansvorig Wem er ansvarig? Vem är, ansvarig? Vem är, ansvarig? Vem är ansvarig? Bitte schalte das Radio aus. Sting auf radion. Sting of radion. Sting auf radion. Sting auf radion. Ich bin schuldig. Jag är skyldig. Jag är skyldig. Jag är skyldig. Jag är skyldig. För fem minuter. För fem minuter sedan. För fem minuter sedan. För fem minuter sedan. För fem minuter sedan. Immer mit der Ruhe. Fortsetz so. Fortsetz so. Fortsetz so. Fortsetz so. Alles ist bereit. Alte klar. Alt erklot! Alt klart. Alt Alte klart. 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 Vor zwei Wochen. två veckor sedan två veckor sedan två veckor sedan två veckor sedan wo arbeitest du var jobbar du var jobbar du var jobbar du, var jobbar du? ich muss lernen jag behöver studera. Jag behöver studera. Jag behöver studera. Jag behöver studera. Gesundheit. Prosit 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 Jag studerar historia. Jag studerar historia. Jag studerar historia! Jag studerar historia! Jag studerar historia. Låt oss gå in i matrummet. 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 Du, du är väldigt nett. Du, du är väldigt snäll. Du är väldigt snäll. Du är väldigt snäll. Würdest du det bitte wiederholen? Vill du upprepa det? Vill du upprepa det. Vill du upprepa det? Vill du upprepa det? Det boket på bordet. Boken ligger på bordet. Boken ligger på bordet. Boken ligger på bordet. Jag är geschäftlich här. Jag är här för affärer. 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 Jag arbetar med computern. Jag arbetar med datorn. Jag arbetar med datorer. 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 In einer Stunde. Om en timme. Om en timme. Om en timme. Om en timme. Var inte slösaktig. Var inte slösaktig. Var inte slösaktig. Var inte slösaktig. Wie geht es Hur går det dina föräldrar? Hur mår dina föräldrar? Hur mår dina föräldrar? Hur mår dina föräldrar? Det är Den är omöjlig. Den är omöjlig. Den är omöjlig. Den är omöjlig! Is die Bank weit? Ligger banken långt bort? Ligger banken långt bort? Ligger banken långt bort? Ligger banken långt bort? Jag måste Jag behöver byta kläder. Jag behöver byta kläder. Jag behöver byta kläder. Jag behöver byta kläder. Ich habe einen Fehler gemacht. Jag gjorde ett misstag. Jag gjorde ett misstag. Jag gjorde ett misstag. Jag gjorde ett misstag. Du ser super ut! Du ser bra ut! Du ser bra ut! Du ser bra ut! Du ser bra ut! För vem arbetar ni? Vem arbetar ni för? Vem arbetar ni för? Vem arbetar ni för? Vem arbetar ni för? Jag kom inte en 20 minuter vidare. Han kommer tillbaka om 20 minuter. Han kommer tillbaka om 20 minuter. Han kommer tillbaka om 20 minuter. Han Ich bin Buddhist. Jag är en buddhistisk. Jag är en buddhistisk. Jag är en buddhistisk. Jag är en buddhistisk. Jag är en De antog inte mig. De antog inte mig. De antog inte mig. De antog inte mig. Entschuldigung för die Verspätung. Lässen för förseningen. Lässen för förseningen. Lässen för förseningen. Lässen för förseningen. Sie hat geweint. Hon grät. Hon grät. Hon grät. Hon grät. Kannst du das Licht ausschalten? Kann du släcka lampan? Kann du släcka lampan? Kann du, kan du släcka lampan? Die Sonne ist herausgekommen. der har sprutkit har spruckit upp. Det har spruckit upp. Det har spruckit upp! Ich bin 32. Jag är 32. Jag är 32. Jag är 32. Gästan Abend. Igår kväll i går kväll Igår kväll! Igår kväll. Ich würde eine Jag skulle vilja köpa en flaska vatten. Jag skulle vilja köpa en flaska vatten. Jag jag ska vilja köpa en flaska vatten. Was ist das? Vad är det där? Vad är det där? Vad är det där? Vad är det där? Er Han har rätt. Han har rätt. Han har rätt. Han har rätt. Han har rätt! Du har så so viele Schuhe. Du har för många skor. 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 Ich habe eine Vollzeitstelle. Jag har ett heltidsarbete. Jag har ett heltidsarbete Jag har ett heltidsarbete. Jag har ett heltidsarbete! Etwas. Önska dig något. Önska dig något. Önska dig något. Önska dig något! Önska dig något. Jeder weiß es. Alla vet det. Alla vet det. Alla vet det. Alla vet det. Ich bin vol. Jag är mätt. Jag är mätt. Jag är mätt. Och jag är mätt. Ist din man auch aus? är din man också ifrån? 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 Så bald vi möjligt. Så snart som möjligt. Så snart som möjligt. Så snart som möjligt så snart som möjligt. Ich bin aufgeregt. Jag är upprörd. Jag är upprörd. Jag är upprörd. Jag är upprörd! Ich bezweifle es. Jag tvivlar på det. Jag tvivlar på det. Jag tvivlar på det. Jag tvivlar på det. Vad för en skräcklig dag! Vilken fruktansvärd dag! Vilken fruktansvärd dag! Vilken fruktansvärd dag! Das ist sehr schade. Det var synd. Det var synd. Det var synd. Det var synd. Sind vi jetzt? Var är vi nu? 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 Var ligger försäljningskontoret? Var ligger försäljningskontoret? Var ligger försäljningskontoret? Var ligger försäljningskontoret? Das Geschäft ist profitabel. Verksamheten är lönsam. Verksamheten är lönsam. Verksamheten är lönsam. Verksamheten är lönsam. Schalte das licht aus. Släck ljuset. Släck ljuset. Släck -ljuset. ljuset. Ich arbeite viel. Jag jobbar mycket. Jag jobbar mycket. Jag jobbar mycket. Jag jobbar mycket. Hattest du, genug zu essen? Har du fått nog att äta? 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 Es soll morgen regnen. Det ska regna imorgon. Det ska regna imorgon. Det ska regna imorgon. Det ska regna imorgon. Es Rolle. Det spelar keine roll. Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Das ist ärgerlich. Det är upprörande. Det är upprörande. Det är upprörande. Det är upprörande. Jag mår att en kurs. Jag går en kurs för närvarande. Jag går en kurs för närvarande. Jag går en kurs för närvarande.

Det är en lång helg. Det är en lång helg. Was för en schöner Tag? Vilken fin Dag! Vilken fin Dag! Vilken fin Dag! Vilken fin Dag! Wor wirst du bleiben? Var bor du? Var bor du? Var bor du? Var bor du? Vad för en Vilken överraskning. Vilken överraskning. Vilken överraskning? Vilken överraskning. An vilje universitet du? Vid vilket universitet studerar du? Vid vilk? Universitet studerar du vid vilket universitet studerar du? Vid vilket universitet studerar du? Hur höjdes det risk? Vad är det för risk? Vad är det för risk? Vad är det för risk? Lieber nicht! Jag skulle föredra att låta bli. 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 Vi arbetar tillsammans. Vi arbetar tillsammans. Vi arbetar tillsammans. Vi arbetar tillsammans. Heute Morgen. Den här morgonen. Den här morgonen. Den här morgonen. Den här morgonen. Par Månader. Ett par månader. Ett par Månader, ett par månader. Ett par månader! Ich habe nicht fertig gegessen. Jag har inte ätit klart. Jag har inte ätit klart. Jag har inte ätit klart. Jag har inte ätit klart! klart. Gibb ni auf! Ge aldrig upp! Ge aldrig upp. Ge aldrig upp. Ge aldrig upp! Die Halle ist leer. Salen är, tom. Salen är tom. Salen är tom. Salen är tom. Salen är tom. Ich habe jetlag. Jag har jetlag. Jag har jetlag. Jag har jetlag. Jag har jetlag. Där är det. Den är där. Den är där. Den är där. Den är där! Den är där. Den är där. kallt ute? Är det kallt ute? Är? det kallt ute är det kallt ute är det kallt ute ich brauche einen beweis jag behöver, bevis. Jag behöver bevis jag behöver bevis jag behöver bevis das ist mein sohn det här är min son det här är min son. Det här är min son. Det här är min son. Er ger mig aldrig etwas. Han ger mig aldrig något. Han ger mig aldrig något. Han ger mig aldrig något. Du, bist du är för formellt klädd. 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 Hur sent är det? Vad är klockan? Vad är klockan? Vad är klockan? Letzte Nacht? Igår kväll. Igår kväll. Igår kväll. Mina känslor är intensiv. Mina känslor är intensiva. Mina känslor är intensiva. Mina känslor är intensiva. Mina känslor är Mina Vi kommer att talas vid snart. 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 Det är iskallt. Det är iskallt. Det är iskallt. Det är iskallt. Ich bin in Jag har bråttom. Jag har bråttom. Jag har bråttom. Bist du jemals in Italien gewesen? Har du någonsin varit i Italien? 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 Min far var där. Min varit där. Min far har varit där min far har varit där min far har varit där. Wie lange wirst du Hur länge kommer du att stanna? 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 Det rum var still. Rummet var tyst. Rummet var tyst. Rummet var tyst. Rummet var tyst! Ich mache einen Master in Jura. Jag studerar en masterexamen i juridik. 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 Ich bin froh das zu hören. Jag är glad att höra det. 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 Welche Adresse suchst du? Vilken adress letar du efter. Vilken adress letar du efter. Vilken adress letar du efter? Vilken adress letar du efter? Ich bin Japaner. Jag är japan. Jag är japan. Jag är japan. Jag är japan. Ich Jag skulle vilja stanna. Jag skulle vilja stanna. Jag skulle vilja stanna. Jag skulle vilja stanna. Arbetest du hojte? Jobbar du idag? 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 Bist du sauer? Är du arg? Är du arg? Är du arg? Är du arg? Ich habe nur Jag skojar bara. Jag skojar bara. Jag skojar bara. Jag skojar bara. Vad ska jag ha på mig? Vad ska jag ha på mig? Vad ska jag ha på mig? Vad ska jag på mig? Er ist sehr Hon är väldigt engagerad. Hon är väldigt engagerad. Hon är väldigt engagerad. Hon är väldigt engagerad. Jag skulle vilja gå på en promenad. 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 Ich liebe das Kino. Jag älskar bio. Jag älskar bio. Jag älskar bio. Jag älskar bio. Så so vi möjligt. Så mycket som möjligt. Så mycket som möjligt. Så mycket som möjligt. Så mycket som möjligt. Guten Tag! God eftermiddag. God eftermiddag. God, God eftermiddag. God eftermiddag! Är det in ordning? Är den okej? Okay? Är den okej? Okay? Är den okej? Okay? Ich habe einen platten. Jag, Jag har en punktering. Jag har en punktering. Jag har en punktering. Du wirst einigen Bahngleisen über Du korschar några järnvägspor. Du korschar några järnvägspor. Du korsar några järnvägsspår. Das war Den var läcker. Den var utsökt. Den var utsökt. Den var utsökt! Ich verstehe jetzt. Jag förstår nu. Jag jag förstår nu. Jag förstår nu. Jag förstår nu. Art von musik du? Vilken art typ av musik gillar du? Vilken typ av musik gillar du? Vilken typ av musik gillar du? Vilken typ av musik gillar du? Mein Sohn studiert Informatik. Mein Sohn studerar datorer. Mein Sohn studerar datorer. Mein Sohn studerar datorer. Mein Sohn studerar datorer. Wie viel möchten Sie? Wie mycket vill ni ha? Hur mycket vill ni ha? Hur mycket vill ni ha? Hur mycket vill ni ha? Bist du schon lange hier? Har du varit här länge? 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 Sie sind reich. De är rika. De är Rika! De är rika! De är rika! Mast du sport? Spelar du, någon sport? Spelar du någon sport? Spelar du någon sport? Spelar du någon sport? Ich liebe Poesi. Jag älskar poesi. Jag älskar poesi. Jag älskar poesi. Jag älskar poesi. Kan ich deinen stift? Kan jag låna din penna? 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 Hast du sie schon kennengelernt? Har du träffat Hast du Har du träffat du Har Ich mache ein Praktikum. Ich mache Ich Ich mache ein Jag gör praktik. Jag gör praktik! Ich denke das. Jag tror att... Jag tror att... Jag tror att... Har att... att... du schon einmal hier? Har du varit här förut? Har du varit här förut Har du varit här förut? Har du varit här förut? Tut mir leid das zu hören. Jag, beklagar. Jag beklagar. Jag beklagar. Jag beklagar. Jag beklagar. Du hast mein Wort. Jag lovar. Jag lovar. Jag lovar. Jag lovar! Ich lerne klavierspielen. Jag lär mig spela piano. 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 Jag lär mig Ich bin engagiert. Jag är beslutsam. Jag är beslutsam. Jag är beslutsam. Jag är beslutsam. Tut mir leid. Ich habe es nicht Tyvärr, jag förstod inte. Tyvärr, jag förstod inte. Tyvärr, jag förstod inte. Tyvärr, jag förstod inte. Ich habe jag har redan betalt. Jag har redan betalt. Jag har redan betalt. Jag har redan betalt. Ich kenne mich mit Jag känner Jag är bra med pengar. Jag är bra. Med pengar. Jag är bra med pengar. Jag är bra med pengar. Ich mache en ausbildung så krankensta. Jag studerar för att bli sjuksköterska. Jag studerar för att bli sjuksköterska. Jag studerar för att bli sjuksköterska. Jag studerar för att bli Ich habe keine wahl Jag har inget val. Ja har inget val. Ja har inget val. Ja har inget val. Er ist in der Küche. Han är i köket. Han är i köket. Han är i köket. Han är i köket. Ich habe Jag bakade denna kaka. Jag bakade denna kaka. Jag bakade denna kaka. Jag bakade denna kaka. Bist du Var har du rest från? Var har du? rest från Var har du rest från? Var har du rest från? För Nyligen nyligen, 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 nyligen. Amnisten Tag Följande Dag Följande Dag följande dag följande dag. Könnte sein. Kanske. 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 Kanske! Das var ansträngande. Det var ansträngande. Det var ansträngande. Det var ansträngande! Det var ansträngande. Sie haben nichts gemeinsam. De har ingenting gemensamt. De har ingenting gemensamt. De har ingenting gemensamt. De har ingenting gemensamt. Det var en tillfällighet. Det var en tillfällighet. Det var en tillfällighet. Det var en tillfällighet. Der film var deprimerande. Filmen var nedslående. Filmen var nedslående. Filmen var nedslående. Filmen var nedslående. Ich Jag förväntar mig. Jag förväntar mig. Jag förväntar mig. Jag förväntar mig. Ich kommer später wieder. Jag kommer tillbaka senare. Jag kommer tillbaka senare Jag kommer tillbaka senare. Jag kommer tillbaka senare. Ich habe alles ausgegeben. Jag har spenderat allt. Jag har spenderat allt. Jag har spenderat allt. Jag har spenderat allt. I kväll. I kväll. I kväll. I kväll. Nein, ich bin Atheist. Nei, ja, jag är ateist. Nej, jag är en ateist. Nej, jag är en ateist. Nej, jag är ateist. Was ist das Ziel? Vad är syftet? Vad är syftet? Vad är syftet? Vad är syftet? Om um hur mycket ur löper det spel? Vilken tid börjar matchen? Vilken tid börjar matchen? Vilken tid börjar matchen? Das Meer ist ziemlich ruhig. Havet är ganska lugnt. Havet är ganska lugnt. Havet är ganska lugnt. Havet är ganska lugnt. Ich fühle mich nicht gut. Jag mår inte bra. Jag mår inte bra. Jag mår inte bra. Jag mår inte bra. Ich bin eine Hausfrau. Jag är en hemmafru. Jag är en hemmafru. Jag är en hemmafru. Jag är en hemmafru. Nicht so gut. Inte så bra. Inte så Bra, inte så bra, inte så bra. Könnte ich bitte eine Tasse tee Jag en kopp te, Jag skulle vilja ha en kopp te, tack. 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 Ich bin glücklich. Jag är glad. Jag är glad. Jag är glad! Jag är glad. Ich habe so viele schulden. Jag är så skuldsatt. Jag är så skuldsatt. Jag är så skuldsatt. Jag är så skuldsatt! Är så skuldsatt. du Zucker? Ta du socker. Tar du socker. Tar du socker? Tar du socker. Wie läuft die Hur går det med jobbet? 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 Ich bin übergewichtig. Jag är överviktig. Jag är överviktig. Jag är överviktig. Jag är överviktig! Ich bereue nichts. Jag ångrar inget. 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 Ich habe zu viel gegessen. Ja für Jag ot för mycket. Jag åt för mycket. Jaot för, mycket. Jag åt för mycket. Ich habe Interesse an Sprachen. Jag är intresserad av språk. Jag är intresserad. av språk. Jag är intresserad av språk. Jag är intresserad av språk. Ich bin engagiert. Jag engagerad. Jag är engagerad. Jag är engagerad. Jag är engagerad. Jag är engagerad. Das ist mein Freund. Detta är min pojkvän. Detta är min pojkvän. Detta är min pojkvän. Detta är min pojkvän. Ich bin nicht Jag är inte gift. Jag är inte gift. Jag är inte gift. Jag är inte gift. Ich bin eine witwe. Jag är en enka. Jag är en enka. Jag är en enka. Jag är en enka. Vad är din preferens? Vad önskar du? Vad? Vad önskar du? Vad önskar du? Vad önskar du? Es kommer att vara kallt Det kommer att vara kallt ikväll. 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 Muss Jag behöver få åtkomst till nätet. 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 Das war sehr lecher. Den där var delikat. Den där var delikat. Den där var delikat. Den där var delikat! Jag har arbetat här i nio år. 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 Jag, nio år. Jag tar ett glas vatten. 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 Er ist kreativ. Han är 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 kreativ. Das ist eine gute Schule. Det är en bra skola. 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 Ich war dort. Jag har varit där. Jag har varit där. Jag har varit där. Jag har varit där! Was gibt es zum Mittagessen? Was blir det zu lunch? Vad blir det zu lunch? Vad blir det zu lunch? lunch? Drehen Sie sich um. Wend om. Wend er om. Wend er om. Wende er um. Jag mediterar gärna. Jag tycker om att meditera. Jag tycker om att meditera. Jag tycker om att meditera. Jag om att meditera. Spricht jemand. Är det någon som talar? Är är det någon som talar? Är det någon som talar? Är det någon som talar? Ich habe zwei Jag, har två Jag har två systrar. Jag har två systrar. Jag har två systrar. Jag har två systrar. Er är väldigt övervägande. Han är mycket övertygande. Han är mycket övertygande. Han är mycket övertygande. Vilken veckodag har vi? Vilken veckodag är det? Vilken veckodag är det? Vilken veckodag är det? Er ist ein sehr guter Schüler. Er ist ein sehr guter Schüler. Er ist ein sehr guter Schüler. Er ist ein sehr guter elem. Er ist ein sehr guter elem. Er du gerne etwas mehr? Will du, ha mehr? Will du ha mehr? Vill du ha mer? Vill du ha mer? Ich mich. Jag vägrar. Jag vägrar! Jag vägrar! Jag vägrar! Das ist so viel. Det är för mycket. Det är för mycket. Det är för mycket. Det är för mycket. Säg sanningen. Säg sanningen. Säg sanningen. Säg sanningen! Säg sanningen. du mir bitte das geben? Skulle du vilja skicka mig saltet? Skulle du vilja Skicka mig saltet. Skulle du vilja skicka mig saltet? Skulle du vilja skicka mig saltet? Ich komme jetzt. Jag kommer just nu. Jag kommer just nu. Jag kommer just nu. Jag kommer just nu. Är det riskabelt? är det riskabelt? är det riskabelt? Är det riskabelt. Ich wollte im Ausland leben. Jag ville bo utomlands. Jag ville bo utomlands. Jag ville bo utomlands. Jag ville bo utomlands. Ich bin entlassen worden. Jag har gjorts överflödig. Jag har gjorts överflödig. Jag har gjorts överflödig. Var kommer ni här? Var kommer ni ifrån? Var kommer ni ifrån? Var kommer ni ifrån? Var kommer ni ifrån? Möchtest du Vill du följa med mig? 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 Följa med mig? Es ist Zeit zum Det är dags att reflektera. Det är dags att reflektera. Det är dags att reflektera! Det är dags att reflektera. Detsamma. samma. Det Detsamma. Det samma. Det samma. Det samma. Ich bin verrückt nach dir. Jag är galen i dig. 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 Jag in an fabrik. Jag arbetar i en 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 fabrik. Sprachen sprichst du? Vilka språk talar du? Vilka språk talar du? Vilka språk talar du? Vilka språk talar du? Keine Ursache. Det var så lite. Det var så lite. Det var så lite. Det var så lite. Mein Auto nicht. Min bil startar inte. Min bil startar inte. Min bil startar inte. Min bil startar inte. Möchtest du etwas zu essen? Vill du ha något att äta? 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 Ich möchte dir ein geben. Jag vill ge dig en present. Jag vill ge dig en present. Jag vill ge dig en present. Jag vill ge dig en present.

das ist richtig. De sand d Das ist richtig. Das sand Guten Morgen. guten morgen morgon. ist Morgen. Good Morgen. Good Good richtig. Vi gillar den så mycket. Vi gillar den så mycket. Vi gillar den så mycket. Vi gillar den så mycket! Hon är mycket elegant. Hon är mycket elegant. Hon är mycket elegant. Jag önskar dig en trevlig resa. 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 Jag önskar resa. Vorsicht, hund. Varning för hunden. Varning för hunden? Varning för hunden? Varning för hunden. Vad möchtest du zum frisk? Man vill du ha till frukost? Vad vill du ha till frukost? Vad vill du ha till frukost? Vad vill du ha till frukost?